fråga till Liberalernas gruppledare Tobias Hammarberg. Och det här är egentligen ingen politisk fråga, utan det här är en fråga hur han tycker att en nämndordförande ska bete sig i en nämnd. Oavsett vad partiledamöterna tillhör för parti. Jag vet vad Liberalernas gruppledare tycker om mitt parti, och jag kan väl säga att min känsla för Liberalerna är väl ungefär samma sak. Men man måste ju kunna skilja på sak och person. För när jag jobbar som ordningsvakt, när jag går till mitt jobb och sätter på mig uniformen, då lämnar jag mina åsikter in hemma. De lämnar jag hemma. Då uppträder man på ett professionellt sätt. Men jag tänker på det som hände inom kultur- och fritidsnämnden för ett par veckor sedan. Ja, vad frågan var i det inlägget, det är alltså hur jag anser att en ordförande i en nämnd ska uppträda. Självklart är min uppfattning att man ska uppträda på ett korrekt sätt och göra sitt allra bästa för att leda nämnden så att den på ett enkelt och bra sätt kan fatta de beslut som man är där för att fatta. Jag tycker som sagt att det gäller att kunna skilja på sak och person. Jag kan skilja på sak och person. Jag kan prata med folk från helt oberoende partier som står väldigt långt ifrån mig utanför den här salen. Men när vi kommer in i den här salen, då är vi tyvärr motståndare. Jag tackar dig för den informationen om hur du uppträder. Jag försöker uppträda ungefär likadant, att jag pratar med människor på alla sätt och vis när jag möter dem i hissar och så vidare. Tack.